Jag tänkte på det här när vi pratade om två språkrör. Så är det ju faktiskt ett uppkommande partiledarval i Vänsterpartiet. Där man funderar på, nu vet jag inte om det är klart än, men man funderar väl på att anamma den miljöpartistiska modellen med två språkrör. Det är väl ganska positivt, är det inte det? Ja, alltså vad jag har hört eller det jag har läst så är det väl inte jättesäkert att de kommer ta den utvecklingen. Jag personligen skulle ju väldigt gärna se att de väljer två ledare för att jag tycker att det i grunden är ett bra och positivt system. Men också för att jag ser en viss tendens att svensk politik, i alla fall på topppositionerna, riskerar att förgubbigas. Alltså om vi tittar krasst på det så kan man väl ta för sannolikt att det kommer bli Jonas Sjöstedt. Och därigenom så skulle det bara bli Åsa Romson och Annie Lööf i partiledardebatterna. Och det skulle jag tycka är en extremt tråkig utveckling. Men vadå, hur långt kan man dra det här med att representera alla typer av grupper? Jag tänker då till exempel på Feministiskt initiativ som jag, nu kommer jag inte ihåg, är det tre eller fyra? Tre språkrör. Mm. Och nu senast Liberaldemokraterna, nu ska vi inte ta dem så jätteseriöst, men de har alltså fem stycken talespersoner enligt deras liksom pressmeddelande när de startade, som för övrigt var jättedåligt skrivet. Ja, men det tycker jag var lite kul. Nej, det ska vi inte göra förstås. Men kan man dra det här, kan det gå för långt det här med att liksom ha fler än en ledare så att säga? Alltså, när man är uppe i ett fotbollslag kan man ju börja fundera. Ja, alltså, ja, men visst, det finns väl någon form av magisk gräns där. Jag tror att tre personer är lite grann att pushing it så att säga. Men ur min personliga synvinkel så tycker jag att två personer är ett fantastiskt koncept i och med att man är två personer som kan dela på uppgiften. Man kan till exempel vara föräldraledig, det ger själva uppdraget en mer human touch. Mm. Och också i och med att man kan tycka vad man vill om det, men vi har ändå en större personfixering i svensk politik som i många andra länder. Ja, men det där med personfixering, det är också intressant. För det som har hänt med Miljöpartiet, och då tänker jag också även på grund av ungdomar och studenter, så är det ofta en person som har stuckit ut. Mm. När vi har haft två språkrör så är det alltid en som har varit lite mer i medierna och så vidare. Anders, vad tycker du om det? Blir det inte poänglöst att ha två språkrör om det är bara en som syns? Alltså där får man ju också ta med lite perspektiv. Många tar ju upp det med tanke på Peter och Marias tid som språkrör. Och då får man komma ihåg att när de tillträdde så var ju Peter den rutinerade erfarna kommunpolitiken. Han har suttit i riksdagen, var ganska känd utåt. Maria var helt ny, hon har suttit i riksdagen ett år. Var väldigt ung och bedömdes därför att det här kommer vara andra röret. Så att säga. Många journalister som öppet sa att ja, men det är Peter man kommer att ringa. Mm. Och sen har det förändrats över tid. Mot slutet av perioden var det Maria som var den som var mest nedringd. Men faktum är att om man kollar på statistik över medieklipp, alltså hur mycket språkrören syntes, så låg de alltid ganska jämnt. Mm. Så att det är också en känsla av hur alltså just Peter och Maria handlade också en del om vilka målgrupper man jobbade mot. Jag tror att unga människor i storstäder såg Maria mycket mer, medan människor på andra delar av landet såg Peter mycket mer. För att man valde olika frågor, valde olika medier, valde olika sätt att synas. Och är man två personer så har man ju större möjlighet att täcka in olika områden. Mm. Man har möjlighet att profilera sig i olika ämnen som Peter och Maria gjorde. Hur jobbar du och Gabriel med de frågorna? Gabriel är det andra språket i grunden. Ja, precis. Lite skämtsamt kan man säga att det är som ett tvångsgifte sådär personligen. Man får liksom, ja, här får man en person som man ska samarbeta med. Men vi är ett väldigt bra samarbete och det säger jag inte bara för att det här sänds ut i alla mina utan jag tycker faktiskt det. Har ni delat upp frågor mellan er? Ja, alltså vi har varsin fokusfråga, men sen blir det, alltså det blir dels en geografisk indelning i och med att Gabriel bor i Göteborg och jag i Uppsala, så då täcker jag östkusten och han ansvarar för västkusten. Men också att vi har olika hjärtefrågor. Jag har pratat ganska mycket bostadspolitik och ja, han har varit runt och exempelvis jobbat med att bygga upp det internationella samarbetet inom gröna rörelsen ute i Europa och sådär. Mm. Ja, men det är, jag tycker det är jättepositivt att man kan dela upp sådär och ha liksom olika fokusfrågor. Mm. Jag kommer ihåg det som jag tyckte var nästan bäst med Peter, om man kan säga så, att han pressade regeringen så himla mycket. Mm. Alltså, i och med att han satt i konstitutionsutskottet också med det där med JAS-planen till exempel. Det var så, alltså, jag tyckte det var rätt häftigt liksom. Det kändes ganska skönt att man hade någon som verkligen såhär pushade regeringen och faktiskt var lite keeping them honest, så att säga. Visst. Det tyckte jag var fint. Good cop, bad cop.
Precis, kanske var lite den.